Välkomna tillbaka. Vi konstaterar att OS 2022 är till ända. Ja, och kan väl knyta ihop det, men ja, ganska skönt ändå. Skönt att kunna blicka framåt. Skönt att kunna slippa det här sportswashing och mästerskap i diktaturstater och sådär. Vi kommer till det sen, men vi kan konstatera först och främst vilket bra OS det blev för svensk del. Och som vi sa, 18 medaljer, vilket är rekord. SOKs mål uppnåddes och lite mer därtill. Vi rådde ju såklart inte på Norge. Men vi kan väl lyfta tre stycken som ändå gjorde det lite extra bra, får vi säga. Åtta guldmedaljer totalt har vi. Åtta har vi totalt, och de här tre stycken som jag ska lyfta nu har stått för fyra utav dem. Och totalt åtta medaljer. Den enda som lämnade med två guldmedaljer, Nils van der Poel, uppfyllde alla förväntningar. Tog guld på 5000 och 10 000 meter skridskor och slog dessutom ett världsrekord. Det slår ganska stort, tycker jag. Det får man väl säga är godkänt då. Det är godkänt. Elvira Öberg, två silver och ett guld. Det var ett stafettguld, så det är tre till i det då. Med Hanna Öberg, Linn Persson och Mona Brorsson, ska vi säga. Men väldigt stark OS-debut utav Elvira Öberg, lilla syster Öberg. Och Jonna Sundling, va? Hon var ju den längdåkaren som verkligen presterade och stack ut. Nu står hon där med en medalj, men hon tog ett guld, ett silver, ett brons. Och dessutom slutade hon fyra i tre milen igår, vilket också får ses som en otrolig framgång. Så att, och hon kommer hit imorgon. Hon är nog en av de absolut främsta och liksom har tagit sig in i den här kategorin av framstående olympier som har tagit tre medaljer vid ett och samma mästerskap. Det är inte många som har gjort det. Men överlag då, om vi ska titta på det som gick mindre bra, så var det ju distansen i längdåkning. Där gick det ju inget vidare, och det sämsta OS:et på 20 år för svensk längdskidåkning. Jonna och Maja Dahlqvist och de tog ju medaljer i sprint, så där gjorde vi det bra. Men vi ser på de längre distanserna gick det inte speciellt bra. Frida Karlsson klappade ihop. Ebba Andersson var en bit efter. William Porma på herrsidan gjorde det visserligen bra. Så att han är ett framtidsnamn. Men annars så har vi inte så många svenska herråkare. Vad beror det på då? Det är bara en sån generation, tror jag. Vi får väl se. Men William Porma kan definitivt bli någon att räkna med i framtiden. Det hoppas vi i alla fall. Och sen så lite misslyckande får vi väl ändå säga från Hanna Öberg och Sebastian Samuelsson, skidskyttarna, där vi hade hoppats på lite mer. De ligger ju uppe topp tre i den totala världskuppen inför det här OS:et, men har inte lyckats ta några medaljer, och formtoppen var inte riktigt där. Sen får vi väl också passa på att säga tack Charlotte Kalla och hylla en av våra främsta olympier genom alla tider. Hon har inte sagt det själv, men det finns väl ingen som räknar med att hon kommer vara med om fyra år. Gjorde ett ganska svagt resultat, hennes sämsta mästerskap genom tiderna, säger hon själv. Slutade på en 35:e plats på tre milen igår. Men vilken fantastisk karriär hon har. Men det är en epok som liksom är över då. Det känns ju lite vemodigt på något sätt. Det gör det verkligen, men det känns ju också ganska bra då att vi har en Jonna Sundling som står där och redan har tagit över fanan och kan dra det här vidare. Så att, ja, vi får väl se hur länge Charlotte Kalla fortsätter sin skidkarriär, men en fantastisk karriär är det. Jag ska kolla exakt hur många mästerskapsmedaljer hon har. Tre guld och sex silver, totalt nio medaljer. En av de absolut främsta vi har. Verkligen. Vad tror du det här syftar till då? Ja, jag vet inte. Men det är inte Uncle Sam här, för han har tistat på en svensk flagga på. Men alltså, när jag sitter och tittar på OS så blir jag lite så här förundrad. Varför har vi inte svensk deltagande i det här, eller det här, eller det här? Och kan vi börja lite grann så här? Till exempel, snowboard eller skidor. Varför har vi ingen svensk åkare? Det har ju ändå liksom varit... Jag har ju sett väldigt många, vi har haft duktiga åkare i både halfpipe, i skidor, både dam och herr, men här saknar vi det helt och hållet. Men har det liksom försvunnit lite grann för svensk del? För här blir mycket slopestyle och big air. Men jag tycker att liksom på snowboardsidan har vi tappat otroligt mycket. Vi har ju framgångar i skicross till exempel, men inget i bordercross. Vi hade inte ens en svensk herre eller dam som ställde upp i bordercross. Men varför ser det ut så då? Ja, folk har helt enkelt... slutat, eller vi har inte liksom haft någon satsning på det. Och vi har ju faktiskt så att Wolfgang Pichler jobbar ju för SOK, gamla förbundskaptenen i skidskytte, som har dragit upp det där. Han som har stöttat och lyft Nils van der Poel inför det här olympiska spelet. Han har
pekat på en del saker där vi borde kunna hitta nya svenska medaljer. Och en av dem är skridskor, inte helt oväntat. If it starts is the speed skating short track, you can make a good career. We do what we can do from SOK. And I mean, the ski association, they have to think a little. I mean, if you see the men cross country skiers are also not good. I can only say them, let try it. This Nordic combined woman, this is, I mean, if it started in 6 years, then it's too late. Then the other nations are in front of us. If we start it now, we have this, I'm sure. Ja, han tycker ju då liksom nordisk kombination, där finns det medaljer att hämta. Short track, skridskor, där finns det, vi är liksom en skridskonation. Eller en hockeyspelare som inte liksom når så långt han vill, börja med short track, du kan vinna OS-guld om 4 år. Eller skeleton till exempel, det finns massa sådana där olika sporter som de liksom vill skjutsa på. Och backhoppning också, för damer inte minst. Där så har vi Frida Westman bland annat. Lite för smala då i vår satsa på. Ja, men jag är också lite förundrad. Så här, varför har vi inga i snowboard? Och varför har vi ingen puckelåkare på damsidan? Eller slopestyle big air? Men vi hade ju den här tjejen, kommer ni ihåg Jenny Lee Burmansson? Hon slog igenom med buller och bång faktiskt för 4 år sedan. Hon var med i Pyeongchang liksom som Sveriges yngsta olympiska deltagare. Sen skadade hon knät och fick inte liksom vara med på det här OS-et. Jag vet inte om hon har tappat lite fart på vägen i satsningen. Men här har vi i alla fall ett framtidsnamn att hoppas på. Att hon kommer tillbaka. Hon kan köra big air, hon kan köra slopestyle och eller varför inte Tova Alexandersson? Totalt 27 VM-guld har den här fantastiska idrottskvinnan i 4 olika idrotter. Helt nu senaste är ju liksom satsningen på Skimo. Det står för ski mountaineering eller skidalpinism. Både en växande motionssport och en elitsport. Och Tova Alexandersson. Jag frågade henne faktiskt i vintras om hon tror att det kanske kan bli något OS någon gång framöver. OS bygger ganska mycket på arenaidrott och jag dras ju mer ut till äventyr och tufft liksom ut i markerna. Så det är väl kanske det att de idrotterna inte är alltid helt kompatibla att ha på ett OS, men jag vet aldrig, kanske händer. Och skimo var väl faktiskt en OS-idrott tidigare? Och det är ju på G att det kanske kommer att bli det till Italien då, för i Italien så är ju skimo väldigt stort, så ja, vi får se. Det kanske blir ett OS för dig till slut ändå? Ja, man vet aldrig, kan hända. Stängs inga dörrar. Nej, men så det vore väl kul. Vi får se. Det blir alltid lite rokader och omkastningar vilka som är OS-sporter eller inte. Så att, håller tummarna för det. Här ska vi bara, det här var liksom kanske den stora snackisen nu. Camila Valjeva, konståkaren, underbarnet, 15 år gammal, som åkte dit för dopning. Och som sagt, det är inte hennes fel. Hon är ju ett barn, återigen. Det är ett barn. Hon tilläts tävla fortsatt, vann ju guld i lag och korta programmet. Men förstår ni den här pressen som 15-åring att råka ut för det här? Inte speciellt roligt, men jag hoppas att de kollar till den här träningsgruppen som hon tillhör i Ryssland. De är utbrända vid 17-18 års ålder. Det kan inte vara hälsosamt eller nyttigt. Så jag tycker nog mest synd om Camila Valjeva. Så jag hoppas att efterspelet ändå blir okej där. Och sen ska vi bara konstatera att Mikaela Shiffrin, en av spelens största stjärnor och förhandsfavoriter, lämnade medaljlös. Det är inte så lätt som man tror alla gånger. Och sen blickar vi framåt då till Milano Cortina 2026. Äntligen! Det här kan bli ett riktigt härligt mästerskap och så hoppas att vi slår 18 medaljer. Ja, och då är du tillbaka och drar OS-snacks här. Men till dess så får du 50 år gammal då nästan, men det är inga konstigheter. Tusen tack, jag hoppas Matte. Jag är på plats då faktiskt. Tack, tack så mycket, Matte. Tack för att du summerade detta. Bra!